Kolumner är en av mina favoriter bland designobjekten för Canvas. Nu har den blivit ännu bättre för nu går det att välja vad jag vill ha för fördelning av bredderna mellan kolumnerna. Det gör det möjligt för mig att till exempel bygga upp en sida så här så att jag har huvudinformationen i en bred kolumn och sen lite extra förtydliganden i en smalare kolumn bredvid. Jag ska bara tänka på att när det här visas på en mycket liten skärm som en mobiltelefon, då hamnar kolumnerna under varandra, så jag ska inte lägga information som måste läsas sida vid sida. Jag ska visa hur enkelt det är att bygga upp en sån här sida. Jag går till designobjekten i Canvas och så väljer jag bredd på den första kolumnen. Den vill jag ha 2/3. Och sen så kopierar jag objektkoden. På min sida i Canvas klickar jag på redigera-knappen. Och sen klickar jag i redigeringsrutan, väljer infoga, bädda in och så klistrar jag in den kod jag just kopierade. Och nu är det bara att börja ersätta exempeltexten med min egen text. När jag redigerar sidan så syns det inte att det är kolumner, men så snart jag sparar, då syns kolumnerna. Det här designobjektet och många fler hittar du på bloggen Lotsa mig. Om du inte hittar det med en gång så går det alldeles utmärkt att söka på designobjekt i sökrutan.